Sådär ja, då är damernas 32:a upplaga igång alltså på fältet strax öster om målet här. Nu ska de ner på gångvägen och sen passerar då runt den här backen som rundar den här stenmuren nere i ändan i början av upploppet alltså. Springer längs med kanten. Elin Ek ser vi centralt där, mitt i bild alltså i moradräkten såg vi Elin Ek långt fram här till att börja med. Löpstark. Lisa Larsson såg jag också passera det. Duktiga tjejer de där två. Som alltså springer den första sträckan för IFK Mora respektive Täby OK. Den här första sträckan alltså. Nu blir det trångt om saligheten här tjejer. Nu ska de runt den här gångvägen alltså. Och Julia Novikova, Elin Skanse, Linnea Gustafsson och Beata Falk. Vi snackade om alla fyra här uppe innan. Och Lina Hagman har ni där. Och det var väl också Karin Spjut va? Var inte det? Sprang första på HP. Och så Göteborg Majorna. Ja, vi pratade nästan om alla de där tjejerna som vi kände på oss att de kan vara långt fram. Och det är de. Det är de sannoliken. Vid passeringen alltså vid tv-kontrollen här på den första sträckan. Här kommer Tuna upp för backen. Sista lilla backen nu för segrarlaget alltid från Borlänge. Stora Tuna IK. Och än en gång Lena Gilgren, Anna Morsell, Juliette Solar, Emma Engstrand och Lena Eliasson som satte dit den här på sista. Här kommer segrarlaget alltså ifrån Borlänge. Stora Tuna IK på en tredje seger i historien. Jätteapplåder hörni! Ja, det är nöjda, glada tjejer och vilken avslutning av Lena Eliasson. Ines Brodman är inte långt borta, Södertälje Nykvarn är på väg mot en andra plats, en mycket fin andra plats. Och Guro Flatekval för Bäckelaget till tredje. En fanfar för prispallen 10 mila 2008, Stora Tuna OK, Södertälje Nykvarn och Bäckelaget. Kom igen David! Jajamensan, här är det igång och det är snabba fötter på Josef Nordlund som låg som i blocken där och bara flög ur dem samma. På väg då bort mot den här gångvägen till att börja med som är ganska smal också så att det kommer tryckas upp här och det är fantastiskt syn och så en liten småburpor. Här kommer en jätteklunga, det är ju 30 lag här. Och det är bara att räkna in dem, en till en ny och först utav dem där. Sen ser ni, Linné har vi där, ja. Josef Nordlund, Ulricehamn såg vi också. Och Annie Limenankor, ja. Ja, det är jättegrupp här. Nu är det kubbning om att vinna den här startsträckan. Det är, och det är Rasmus Höss som är först för Park i Kristianstad. Före Björn Eriksson Halden. Södertälje Nykvarn, Anders Tiltnäs. Är allra först nu i 10 mila. Före Orion. Före Densen. Före... Ja, vad det är. Det var Söder, ja. Just det, Söder. Och så Stora Tuna. Och de är på pärlband. Alldeles strax är det bara 100 meter kvar att springa. De ska upp för kanten. Det kan bli avgörande kanske. Den här sista lilla backen. 10 mila 2008 med tre lag tillsammans. Det hör inte till vanligheterna. Nu ska det avgöra. Sista biten. Är det någon som sätter in ett ryck här? Man försöker. Södertälje Nykvarn, Michal Smola. Segrare i denna den 63:e upplagan av 10 mila 2008 Rosersbergs slott. För första gången, mina damer och herrar, från Norge, Kristiansand OK! Med segerlaget Andreas Höje, Aril Nomeland, Erik Svensson, Rasmus Djurhus, Ivar Högen, Justein Andersen, Baptiste Rollier, Holger Hott, Damien Renard och Daniel Hoppman.